Herr talman! Mikael Damberg gör stort nummer av de socialdemokratiska satsningarna på utbildning och skola. Han nämner läxhjälpen. Han säger ordagrant att vi garanterar läxhjälp till alla. Tittat lite på vad de där 115 miljonerna ger. 22 öre per elev och dag. Jag vet inte om det förändrar särskilt mycket egentligen. Det är ett lovvärt initiativ, men tomma tunnor skramlar mest och så vidare. Det var inte det jag egentligen hade tänkt prata om, utan jag tänkte prata om en annan sak. Mikael Damberg säger att nu har man tänkt till om migrationspolitiken. Och det är ju väldigt positivt givetvis att man tänker till. Vi har den senaste tiden bevittnat en debatt om just migrationspolitiken och särskilt då Migrationsverkets stora problem med att hantera den situation som vi har just nu som är akut. Det kommer väldigt många människor till Sverige, ungefär 1200 asylsökare varje vecka. Det är väldigt många människor. Prognosen för nästa år har skrivits upp till 50 000 asylsökande. Det kan komma ännu fler. Det innebär ju stora kostnader. Bland annat så måste nu regeringen ta pengar från biståndsbudgeten för att lägga på bidrag och bostäder till nya invandrare som kommer. Invandrare som många gånger saknar skyddsbehov dessutom. Det saknas bostäder, vilket Migrationsverket slår larm om. Det finns inte plats i kommunerna. Det råder redan väldigt hög arbetslöshet bland utlandsfödda och då i synnerhet utomeuropeiska invandrare. Vi har sett under det här året hur utbetalningen av socialbidrag har ökat ännu mer. När jag läser, herr talman, Socialdemokraternas budgetmotion så kan jag konstatera att man inte med ett enda ord belyser den här akuta situationen. Ordet invandring finns överhuvudtaget inte med i den socialdemokratiska budgetmotionen. Trots att man nu, som Mikael Damberg säger, har tänkt till om migrationspolitiken. Och då vill jag fråga Mikael Damberg, hur ser Socialdemokraterna egentligen på den akuta situation som råder? Vad har egentligen Socialdemokraterna för lösningar på den akuta situation som vi just nu ser? Replik, Mikael Damberg. Tack, herr talman. Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna har ju ett standardsvar på alla samhällets problem. Och det är att det är invandrarnas fel. Jag delar inte den analysen. Det blir en magisk formel som ska lösa allt från arbetslöshet, skolan, statsskulden och världsfreden. Jag tror inte att det ligger till på det sättet. Problemet för Jimmie Åkesson är att det inte fungerar så. Verkligheten är att de människor som har kommit till Sverige, fått ett jobb här, skapat familjer, bildat en framtid, jobbar, betalar skatt och bidrar till det svenska samhället. Det är en helt annan bild än den bild Jimmie Åkesson ofta målar upp. Sen säger han att situationen är akut. Ja, situationen är verkligen akut i Syrien. Där regimen bombar sin egen befolkning. Sätter in attackflyg mot sin egen befolkning. Det är en akut situation. Och då måste man ställa sig frågan som medmänniska, oavsett vilket parti man tillhör. Vad är Sveriges svar? Vad är Europas svar? Vad är världens svar till de människor som drabbas av krig i Syrien? Är det att vi låter er få vara kvar där? Vi har ingenting att säga er. Vi vänder bort vårt ansikte och låtsas som ingenting. Så kan man inte agera om man har någon form av medmänsklighet. Sen finns det mycket att göra i Sverige. Inte minst för hur jobbpolitiken fungerar här. Jag hade en sån diskussion med regeringspartierna senast. Jag tycker regeringen gör alldeles för lite för att bekämpa arbetslösheten. När vi vet att det är en fråga som betyder oerhört mycket för de människor som kommer till Sverige. Vi gör oerhörda investeringar i skolan, som Jimmie Åkesson beskriver, med ett exempel på läxhjälp. Vi har förslag om mindre klasser, vi har förslag om investeringar i lärare, vi har förslag om investeringar i de skolor som har störst utmaningar. Vi har investeringar i att faktiskt ha sommarskola för de elever som hamnar efter. Vi har ett stort program för investeringar i skolan som inte bara handlar om läxhjälp, men det är ett viktigt förslag för att vända svensk skola. Men Jimmie Åkesson gör även detta till någon form av invandrarfråga. Jag begriper inte. Replik, Jimmie Åkesson. Ja, herr talman, att jag lyfter exemplet läxhjälp, det är ju därför att det är så ofantligt lite pengar trots att man pratar så mycket om det. Och är de andra satsningarna som Mikael Damberg pratar om på skolan i samma omfattning, då ger jag inte mycket för den socialdemokratiska skolpolitiken faktiskt. När Mikael Damberg då får en konkret fråga om hur socialdemokratin ser på migrationspolitiken som man inte med ett enda ord egentligen berör i sin budgetmotion, så kommer de vanliga flosklarna. Och så tar vi upp
situationen i Syrien, den mänskliga katastrofen i Syrien. Och jag instämmer naturligtvis i beskrivningen av att situationen där är akut och att de problem vi har i Sverige kanske kan ses som ganska små i förhållande till de problem man har i Syrien. Mikael Damberg efterlyser svar. Vilket är världens svar? Vilket är Sveriges svar? Sveriges svar på det här just nu är att regeringen tar pengar från biståndsbudgeten och lägger på mer invandring. Och det var ju till exempel då en sån, svaret på den frågan jag skulle vilja ha, Mikael Damberg. Hur ser Mikael Damberg och Socialdemokraterna på den svenska migrationspolitiken idag? Det svaret fick jag inte tyvärr. Slutreplik, Mikael Damberg. Herr talman, det första är bara rätta. Om han tror, om Sverigedemokraterna inte kan läsa budgeten och se att vi har 3 miljarder i satsningar på svensk skola och miljardinvesteringar i övrigt i utbildningssystemet, då ger jag inte mycket för hur ni läser budgetmotioner. Jag förutsätter att ni kommer läsa våra kommittémotioner som vi också har lämnat in om migration och flyktingfrågor, där vi redogör exakt hur vi ser på de frågor som Jim Åkesson tar upp i den här debatten. Men det finns ju en fundamental skillnad här som handlar om att Jim Åkesson helst inte vill tala om det som faktiskt skulle betyda något. Jobbpolitiken, om skolpolitiken, om frågan om hur vi ska hantera mottagandet i kommunerna, hur man löser det, hur man jobbar med modersmålsstöd för de grupper som kommer till Sverige i skolan. Du har ju gång på gång röstat nej till de förslag som skulle underlätta integration i samhället. Du har valt bort investeringar i sånt som skapar jobb och som skapar en bättre skola för alla de barn som bor i Sverige. Det här är ju ett vägval man gör, men det beror ju på att man faktiskt inte ser de människor som kommer till Sverige som en möjlighet, som en resurs, som någonting värt att satsa på. Utan man ser bara människor som kommer från ett annat land som ett problem. Jag tror att man väljer fel väg där. Man måste se att de här människorna är människor precis som du och jag, och de förtjänar samma rättigheter och samma skyldigheter i vårt land. Jonas Sjöstedt, V-replik.